Hej! Ja, jag tänkte berätta en sak som jag tycker är för jävligt. Ja, det var ju julafton igår. Ja, tror ni jag har fått några julklappar då? Eller att det kommer någon jävla tomte? Nej. Fan. Brorsan tror att det har att göra med att i somras var vi ute och spelade in en film vid någon jävla trollskog. Ja, och då sköt jag en tomte. Ja, men titta tomten, Bjarne! Ge fan i min uthittningsten, tomtejävel! Ja, och då trodde brorsan att det är därför. Då har inte vi fått några julklappar då, men vad fan. Det var ju tomten som hade snott min uthittningsten. Det är han då som ska vara utan julklappar, inte jag. Om brorsan är utan julklappar, det skiter jag. Ja, men hur som helst. Sånt här tycker jag är för jävla olustigt, ja. Fan!